22 femton, anaerob kopplat en generator till sin spinningcykel. Den energi som generatorn ger under de första 30 sekunderna beskrivs av funktionen. Jag ska skriva där. E av t är lika med 0,5 t upphöjt till 2 och därmed 50 t. Där t är tiden i sekunder och e energin i joule. Okej? T är tiden, e är energi. Effekt är ett mått på hur snabb energin ändras, bestäms cykelns effekt efter 10 sekunder. Så betyder att hur energin, alltså energi per sekund kanske. Okej? Okay. 30 sekunder. Bestäms cykelns effekt. Ja, oh, det ska vi göra. Okej, okay. Det betyder att vi ska ha E prim, 10, det är den som betyder det. Därför det ska ändras ju. Förändring. Hastighet vi ska prata om. Så har vi limes, enligt definitionen. Så har vi F, nej inte F den här gången. Det är E. Av 10 plus H. Så det här med E av 10. Dividera med H när H närmar sig 0. Det ska jag göra alla mina pluppar igen här. Så har jag E av 10 först. Jag ska använda den här funktionen. Så har jag 0,5. Multiplicera med 10 upphöjt till 2. Och därmed 50 multiplicera med 10. Så 100, hälften av 100. Den här är 100 hälften, det är 50. Och därmed 500. Så har vi 550. Om ni vill, det är joule. Energi är joule. Det står här. Joule. E av 10 är därmed H. Så får vi 0,5. Multiplicera med 10 är därmed H. Och på till 2 är därmed 50. Därmed t, multiplicera med t och därmed h. Så, tar vi 0,5, multiplicera med 100, och därmed 20h, och därmed h upphöjt till 2. Och därmed 500, h, 500, plus 50h. Så tar vi här nu 50, hälften av 20 är 10h, och därmed 0,5h. Och därmed 500 och därmed 50 H. Alltså jag multiplicerar det in bara. Då så har vi 550. Den och den. Sen är där vi 60 H. Och där är det upphöjt till 2 den där. Och därmed 0,5 H upphöjt till 2. Nu ska vi titta på vår kvot. Så har vi E. Av 10 och därmed H så drar med E av 10 dividerar med H. Och jag hoppas att jag klarar här. Då har vi 550 och därmed 60 H och därmed 0,5 H. Och naturligtvis är också joule. Ja. Så drar med 550 dividerat med H. Och det här är 0. Så om vi förkortar nu då, om vi faktoriserar H, där vi 60, och där är med 0,5 H, så vi där med H. Så här är min limes nu. Limes 60, och där är med 0,5 H, när H närmar sig 0. Då ser vi att det är 60. Så effekten är 60 joule per minut. Nej, sekunder va? Sekunder, inte minut. Sekunder. Så